det har varit ett intensivt nyttjat område. Förmodligen så är det ganska många olika dateringar på de här fångstgroparna. Man har byggt nya när det behövs, man har förbättrat systemen genom att anlägga nya gropar. Så att det har varit en väldigt viktig ekonomisk tillgång för bönderna där i Klarälvsdalen. Jag heter Eva Svensson, jag är historisk arkeolog och professor i risk- och miljöstudier vid Karlstads universitet. Transtrand ligger i norra Värmland, strax söder om Likenäs eller sydost om Branäs som ligger på andra sidan älven. Det är förhållandevis många fångstgropar och fångstgropsystem inom ett litet område. Och vi vet också att det finns gårdar som inte skulle ha överlevt om de inte hade ett fångstgropsystem. Det är den stora tillgången tillsammans med järnet. Mitt namn är Roger Henriksson. Jag jobbar på Kopparfors skogar som skoglig planerare. Det innebär att jag är ute i skogen och markerar ut var det ska gallras och slutavverkas. Fångstgropar man hittar de kan ju vara olika skick och kvalitet förstås. Men är de riktigt bra så har man ju oftast en fin vall runt omkring och sen är en trattformad, någon meter djup grop som smalnar av och lite melittaformad, trattformad helt enkelt. Och väldigt smal längst ned så att djurens klövar fastnar där nere då. Så att de blir stående så tar sig inte ur. Kunde vara klädd med slaner också som gjorde att det var halkigt för dem också till hjälpen. Jag heter Thomas Fröman, bor här i Likenäs och fungerar som sekreterare i viltvårdsområdet. Ja, det känns ju lite speciellt naturligtvis. Vi jagar ju i områden här där våran släkt har jagat i många generationer och sen är det ju långt före där även jakt har bedrivits. Sen bedriver vi ju inte jakt på samma vis nu för tiden och inte på samma villkor heller. Så det är ju lite olika, men själva jaktmomentet antar jag är detsamma. De äldsta i norra Värmland som vi har daterat är från 3000-talet före Kristus. Men det finns ännu äldre, några tusen år äldre till i norra Sverige. De förbjuds enligt lag 1864. Fångstgropsystem anläggs ofta för att man vill spärra av en ganska stor naturtopografisk formation, en dalgång eller en ås eller så vidare. Därför att älgarna kommer på bred front. Ensamliggande gropar ligger ofta mer i viltstigar och så där älgarna går av tradition. Och så att de kan ju spärra av en hel dalgång. Älgarna går liksom ingen annanstans och de är extremt effektiva. Vi vet ju att man jagar nästan slut på älg och vi vet också att de var väldigt värdefulla. Det finns ett testamente från Jämtland från medeltiden där 2 döttrar skiftar arv. En får gården, den andra får fångstgropssystemet och de delar lika, säger de alltså. Jag själv har jagat i det här området i drygt 30 år. Och vi är ju en grupp med folk från bygden som för det mesta håller i jakten och sen så kommer det folk utifrån och deltar i jakten. Och sen är det de flesta antalet i jägarna sitter ju på pass, sitter still och väntar på att det kommer älg. Sen har vi hundförare som går in och släpper sina hundar inne i det området som vi jagar. Och löshundsjakten bedrivs ju oftast med ställande hund som det kallas för. Alltså meningen är att hunden ska springa runt, hitta älg och börja på att skälla på älgen och irritera älgen så pass mycket så att älgen står still. Men inte så mycket att han springer därifrån. Och sen har ju då hundföraren möjlighet att smyga in och försöka skjuta älgen om det är ett skjutbart djur. Och skulle det bära iväg så har vi de här passkyttarna som sitter utplacerade runt omkring. Som då kan få en möjlighet att fälla en älg. Sen behöver man då ha någon form av spärrgärde då till. Är det fångstgropsystem där det är flera gropar på rad, då har man ett staket mellan fångstgroparna och sen öppning då över gropen. Annars så kan man ha haft ett staket som en tratt för att liksom slussa in älgarna mot gropen och då ligger ofta de i en vildstig. Och man måste alltså vittja de här väldigt regelbundet. Man kan ju liksom inte tänka att det står en älg en vecka där, utan man måste kolla dem varje dag. Ja, ibland när man är ute och så är det ju massa lämningar som kanske inte finns registrerade. Och då får man ju markera ut dem där och sen får man rapportera in till Länsstyrelsen också att man har hittat lämningar. Och begära ett samråd för hur man ska gå tillväga för att avverka skogen runt omkring där. Om man ska planera då runt fornlämningsområden så får man ju likadant som överallt i skogsbruk, man ska inte göra skador, man ska inte förstöra någonting. Ja, och ju mer man är ute och hittar lämningar, desto mer intressant blir det, ju mer lär man sig och desto bättre blick får man för det här. Ja, när inneplaneringen är klar så är det fältplanering och det är då man är ute och går med, hänger upp snitselband och markerar vart fångstgropar eller kolningsgropar, var den fornlämningen finns då.
Antalet fångstgropar ökar väldigt kraftigt i mitten av järnåldern och då blir det en handelsvara. Och framförallt så är det älghornen då som är handelsvara. Det var en plast på den tiden så att säga, och långt upp i medeltiden där hantverkarna gör olika produkter av dem och säljer. Man använder också huden och det är framförallt under 1600-talet så är svenska armén går i älghudsskylder som ansågs vara magiskt och skydda mot kulor. Gustav II Adolf red ut i slaget vid Lützen med iförd endast älghudsskylder som skulle skydda mot kulorna. Det fungerade ju inte. Älgen är så värdefull och gör att man jagar slut på älg nästan. Så att på 1600-1700-talet så är det ont om älg. Den var helt avgörande för ekonomin där uppe. Alltså i norra Värmland så under vikingatid och tidig medeltid så är man väldigt starkt marknadskopplad. Man blir väldigt rik. Man använder skogens resurser för att producera varor för avsalu. Och det gäller inte bara norra Värmland, det gäller stora delar av norra Sverige och Norge. Skogsområdena, fjällområdena. Och då producerar man blästerjärn, älgrelaterade produkter, kära, pälsverk från lo och mård och ekorre och så vidare som man säljer alltså ut i hela världen. Och det här börjar vi kunna se ganska bra nu med nya metoder. Hur de här varorna går från Grönland till Paris. Då. Under tusentals år var fångstgroparna i Likenäs-Transtrand en effektiv metod att jaga älg som gav människor förutsättningar till ett rikt liv. Idag bedrivs älgjakten med andra metoder, men spåren av forna tiders jakt är kvar. De hundratals groparna utgör ett av länets största fångstgropsystem. Platsen är därför utvald som en riksintressant kulturmiljö. Hitta fler platser att utforska, besöka, utveckla, förälska dig i. kulturmiljövärmland.se